Jävla skitheadset. Nu går vi ut flaggan. Men det kommer vara... Ja, det jävla lager. Det kommer ju vara folk där. Ja, Claes är den där. Jag tänkte de hoppar ju ditåt då. Ja, men vi måste ju gå på nästa då. Jag får med att nästa var typ här någonstans. Här borta var det några. Det är åt fel håll. Oh, här var det. Den vill vi inte ha. Ja, okej. Jävla sadelväska förut. Jag trodde det skulle vara bra vapen. Nej, vad är det? Aj, aj, aj. Sniper rifle here. Vad letar folk efter? Är det någon... Är den där snipen bra eller? Nej, jag kör den här. Mark some gear. Jag tänkte också det. Åh, det är det. Ja. Här ligger Erik, om du vill ha. Man kan se några sådana där. Åh, nej, jag blir droppad här. Åh, den där SMG skulle jag vilja ha. Var det? Nej. Inte alls det. Här har folk varit. Nej, det var en sniper rifle. Vi är inside the circle. Get ready for incoming. Jag vet inte. Jag har ju folk här. Nu, är två. Ja. Nej! Jag vill ta den där smokernade. Ja. Hoodie. Anyone need it? Yes. Vi kör buddy system här nu. Objective update. Ooh. Okay. Kommer ni? Vad betyder sadelväskan och så nu? Men, kommer du då? Kom hit då. Kör UAV, kör UAV, kör UAV.
Jag ser, de pushar verkligen mot er. Det är fan två lag där borta, tre lag där borta till och med. Ja. Sniper rifle here. Vad tror du? Man verkar inte pusha hitåt i alla fall. Vi tar den där. Kommer. Uppe ovanför oss. Precis ovanför oss. Här uppe. Hörrni, han är precis ovanför er. Här, jag kommer, han kommer. Det är jag. Jag tog honom. Kom en till. Bra. Här är en dragon. Vad fan är det där? Shotgun. Vad är det uppe? Ja, de är där jag låter det, Erik. Ja, går över då. Den. Nej, bakifrån, bakifrån. Jag är downad. Jag kryper mot dig, Lasse. Är de ute inne? Ja, jag ser fotspåren här. Nej, fuck! Jag dog. Han är jätteskadad. Han är precis nedanför trappan. Jag kan köpa in mig om ni bara går ner och... Ja, men jag är i Gulag nu så vänta. Plocka den där jäveln. Plocka. Nej. Jättekonstigt att han inte dog. Nu är jag i Gulag. Ja, jag vann. Yes. Ja, men jag har ju min loadout där. Jag vill ha min. Är mina grejer lugnt här eller? Vad gör du?
Inte jag i alla fall, min är borta. Den jag. Mark some gear. Ja, jag har. Var? Jag tog en väst. Jaha, tack. Det var den jag. Jag har gasmask. Jag köper, ja, jag köper plates nu. Jag har inte. Jag har ghost. Nej, jag hade ghost, det har jag inte längre. Jag har inte jätteakut behov av plates. Du kan få mig, du kan få mig. Här får du mig. Jag som ville. Samma eller vad det är. Jo, men jag är tvungen för det är den jag har. Jag ska fan göra det också. Han drog en jävla granat precis när jag landade. Sorry, de är två där nere. Ser jag? Tre. Om ni kan får ni köpa in mig. Nej. Måste dra sen eller? Kolla åt andra hållet då. Tog honom, han är bra. Jag ser inte honom. Oh, han är inte, han är här, han är här, han är inte teamboy. Nej, Erik, han kan skjuta, skjut. Till jävla lag. Han är vänster om det, Erik, vänster om dig. Klabbe visar dig så de får se att du är istället för Erik. Bra gjort. Synd. Synd.
Svenska fotbollstalangen greps med 33 gram kokain. Allsvensk klubb i chock. Åh, herregud. Det är alltså en religiös klubb. Han riskerar fängelsestraff. Nej. Skämtar du med mig? Vi har inte hört någonting om det här, säger ordförande i hans nuvarande klubb. Det är någon med allsvensk eller med landslags... Är det han Abraham? Nej, det ser snarare ut som en mörkhyad kille. Nya klubben visste ingenting. När Expressen ringer upp den allsvenska klubben som talangen representerar i fjol, så vi pratar med en minst sagt förvånad ordförande. Han har inte fått någon information att spelaren är misstänkt för brott. Den här spelaren lämnade oss förra säsongen, men okej. Har han grips för kokain? Ja, det känns konstigt. Nu hittar vi Lasse. Nej, jag dog på den. Nej, jag gjorde det. Jag har en jävla molotov. Du tar någonting så här aslångt bort och jobbigt. Sen kan vi ta den där. Visa då. Där borta. Uff. Ska vi göra så att ni hoppar på Chrisen, vi hoppar här. Jo, jag dog direkt. Jag dog direkt. Tyckte du? Ja. Ja. Ända uppe på. Kan någon hoppa på helikoptern? Kan någon heller hoppa på helikoptern? Jävlar, jag är nere. Han sköt granat på mig. Fuck. Kan någon rädda mig? Jag dör nu. Ja. Aj, men är det han som sköt på Klas? Jag lägger mig här och gömmer mig. Så att ingen hittar mig. Så behöver jag inte slåss. Jag är livrädd. Nej, det här är mörkt. Alltså. Är vi samma, Erik? Här är det. Nu är jag inne. Fuck, jag dog. Not over yet. Your team
Vart är... Där är flaggan. Han landade på flaggan, Erik. Det är ingen flagga. Tog väl flaggan? Jag gjorde det. Jag tog flaggan. Du måste klabba. Sluta tjata, Erik. Pistol. Granat. You are able to protect yourself. Det vore skönt om du kunde döda någon också. Ja, var det inte något där? Ja, det var en pistol. Bättre revolver. Kör hit då. Flyg lite. Håll dig borta. Ja, ta honom. Flyg helikoptern, döda honom. Han kommer ju vilja flyga till helikoptern. Erik har ju värsta maskingeväret typ. Upp, Erik. Han dör liksom. Det där kallas ren och skär idioti. Oj, oj. Upp, gå upp då så kan jag hoppa. Kan jag upp så kan jag hoppa. Då, bara, då går du ner. Vad siktar du på, Erik? Ja. Hej, tjockis. Han är kvar där borta. Han är, rör sig där. Ser du var han är, Erik? Där, döda. Oh! Skjuter på dig bakifrån, Erik. Bakifrån. Fortfarande bakifrån. Det är från prison. Ta helikoptern, Erik. Det är buy station där nere. De är i helikoptern. Gå in och göm dig så att vi skjuter på dig samtidigt. Mountar du. Byt vapen. Hoppa ner på din helikopter. Hoppa ner på din helikopter. Ja. Jag tror att det var de som hoppade. De hade en som hoppat på vår sida. Ja. Jag kan göra den här tjocka. Jag gör den här tjocka. Tjingpax.
Men jag är på... Då får de ta Vakul. Vad sa du? Så länge jag är kvar? Vill inte han spela med mig? Aha. Okej, okay. Ja, men då kör vi med. Ja, jag joinar klubb i alla fall. Han är den enda som går och joinar. Går inte. Går inte att joina Chocadelica heller. Så att. Ja, på en inbjudan av tjocka. Här men han var ju trött överlag. Gå upp så kan jag hoppa ner. Då går han ner. Kommunikationsmiss. Va? Chili start playing Modern Warfare. Såg det på min skärm. Nu försvann det. Yes. It's your birthday and you choose if you want to. Choose if you want to. Vad heter det? Vill Erik inte genomföra vårt lilla test där vi skulle landa i varsin ända? Oj, jävlar, han sprängde mig. Fan vad konstigt. Han hittades. Ja, men
Jag gör med dig, Lasse. Se till när du är inne, Lasse. Ja, han är målad. Jag ser honom här. Han går i höger väg, alltså han går i din vänster. Han är fortfarande i din vänster, han står längst bak. Häng kvar och se om du kan. Nej, så dog jag också. Det är bra. Kul för Erik att lämna. Jaha. Så Vaku vill inte spela mig för att jag är för hetsig. Fan också. Fan. Nej, aldrig gjort. Så jag har väl inget val. Men det där är ju en nyligen tagen bild. Hostile dropping into the area. Watch the skies. Så ingenting konstigt i det. Åh, vad är det då? Lasse, där är han. Har jag någon springa? Jag har något att springa med. I die. Igen. Jag kommer dö alltså. Jag kommer inte kunna gå ner där. Jag kommer inte kunna gå ner där. Jag går ner på här någonstans. Du vet, till vänster ner. Fan. Skjuta halvt ihjäl mig. Jo, jag kommer visst ner i närheten.
tar en förhjuling här utanför och åker dit. Kommer dö. Jag dör nu. De har flera stycken här på mig. Två lag. Jävla pissdålig. Jag är så dålig. This is the gulag. Survive and you can redeploy. Så är jag tillbaka. Ska jag landa på uppdraget eller? Jag tror det var ju folk här som försökte skjuta med sig. Landa på taket. Här är vapen. Jag har vapen så jag kan gå ner. Jag har folk på andra sidan. Vi kan inte gå på det där. Sorry, jag kan inte gå ner där. Skjut mig. Oh, det är folk där borta också. Ja. Men jag kan uppehålla dem om ni står där nere. Ja, det är sniper också nu. Fuck. Jag försöker. Jag har... Jag har inte så mycket skott att lägga dock. Han har sniper också så att jag... Kan vi bara gå upp hit? Jag har ingen aning. Jag ser dem inte längre. Jo, han är där. Oh, där ska fan jag gjorde ordentligt. Jag har low ammo nu också. Nu har jag inga ammo kvar. Bara shotgun. Det är två, en med sniper också. Ja, det är en längre borta som inte har sniper. Got movement. Här var jag. Vad fan, kommer jag inte upp här? Jag kommer på andra sidan med shotgun när jag har. Nej. Jag är på väg upp, jag är inte riktigt där än Lasse. Var är jag? Jag måste ha ammo. Snyggt.
Jag behöver ammo om någon har. Den kan jag ta. Jag behöver. Vad heter de? Plates. Var markerar du plates? Nere. Jag köper också in. Så. Four plates här också. Blått. Där är ammo. Jag måste ha lite ammo till. Jag har bara sex. Så. Här var en till plate också. Så. Ska vi jobba oss bort den här då? Ta lastbilen eller springa? Lastbil kommer hit, bil och bil hitåt, bil och bil hitåt. Åh, den, nej, den går hitåt. Så kommer du. Jag hade fan mördat honom. Kom igen då. Fan vad svårt ska vara att ta grejer. Folk, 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 folk. Down, han är downad. Där var han. Jag kan inte. Nej, han har sin jävla dubbelpicker. Jävla dubbelpicker. Han var själv kvar i alla fall. Nej, det var tre. Jag downade två. Jag har bara en kill, så det är konstigt att jag lyckades downa. Jag tror fan att du kan landa på det där stället nästan. Han sprang in. Han sprang nog revivade sina polare. Så landa inte där. Landa på den. Ja, de är ju precis där bredvid dig. Närmast är där åt fel håll. Vänster. Ja, just det. Nej, men han gick upp i huset och sköt på honom. Men det är ju den enda chansen, det är att ta pengarna som är där. Ta. Rakt fram. Jävlar vad jag... Släng dem, släng dem, släng dem. Det är sniper uppe, sniper uppe, sniper uppe, gå bort. Ja, vad han skjuter i ryggen. Viktigt. To leave game with party, the party must leave the game for you, party host. Tänker jag gå. Konstig mening. Alltså det är inga toppasseringar nu. Direkt.
tyckte att det var lite intressant också att när du gick fram klubben så stod han, eller han stod och tittade på det ganska länge. Han sköt inte. Så du lyckades fan vinna den gapet. Klockan 9:10. Sova. Nej, jag har ju varit hemma idag. Man blir fan trött på att vara hemma en hel dag. Nu ska vi se, filmar du, Lasse? Vart är du? Vart vill du vara? Ja, här var granaten. Jag kör nu då. Det är 20 sekunder, du kommer aldrig hinna. Nej, jag måste köra här nu. Det tar ju 10 sekunder. Jag gör det. Jävla dåligt. Ja, grattis på födelsedag. Tackar, tackar, tackar. Ska vi landa varsin ända nu då? Okej, okay, jag tar... här nu då. Ja. Ja, om du inte vill ha... Jag tror jag landar här faktiskt. Jag tror jag landar där faktiskt. För jag har inga vapen här. Är det så här, det är lite så här fan bra på en gång alltså. Shotgun. Ja, men jag tog en uppdrag. Det kommer en jävla bil mot mig. Lag här, eller två. Tagit alla den här. Vad har jag för juling? Jag ska ut min hörna bara.
accomplished. All supply boxes found. Markera då vi ska någonstans då. Orangea, tack. Oops. Ingen helikopter längre. Då har jag en helikopter. Åh, oh, de har en bil med mig. Han är precis under mig också, han. Killen med. Så, där dog jag för att jag landade i en helikopter. Jag gjorde en tabbe. En krasch. Jag gjorde en tabbe, klabbe. Jag skulle vara lite fyndig, men jag lyckades inte byta tillbaka till rätt. Är någon i närheten, eller? Är du? Jag är jättenära. Jag kryper mot dig då. Jag har 3,6 här. Det är ganska mycket pengar. Det hade han under mig. Det var bara det. Jag skulle skita i det. Är du också nere? Ses vi godlag. Ja, jag och Lasse är samma godlag. Nu kan vi landa på min gubbe. För jag hade rätt mycket pengar. 3,6. Ja, jalla. Prepare to fight för mig. Är du med nu? Lasse. Han kommer mitten, Lasse. Han är mitten precis bakom där. Möter honom. Bra. Nu är jag. Mot klubbe? Nej. Det ser sådär ut så. Vad var det jag dog någonstans där borta? Vad är du? Lasse, är du nere? Han ska landa med dig kanske. Jag landar borta vid helikoptern då, Lasse. Vart är det nere i? Det är ju någon här, tror jag. Nej. Just det. Bra idé. Jag har inte så mycket val annars ändå, så det är väl typ det jag kan göra. Vilket tak är det? Åh, oh, blev beskjuten. Jag blev beskjuten. Därifrån det taket där. Kom, jag hämtar dig, Lasse.
Jag har inga pengar. Jag blev beskjuten så jag kan inte göra så mycket. Från alla möjliga håll. Men jag har inte pengar så jag kunde gå och handla själv tyvärr. Jag går upp så får de skjuta på mig. De barnen blir den här ovanför. De är uppe på det taket där ja. Klabbar, kan du markera ut det så att de ser den? Lasse ser vilket. Gör det. Nej, det är folk där nere vid brandstationen. Ser du det? Det är folk nere vid brandstationen. Till vänster om brandstationen från droppet sett. Med snipergevär. Han går ju där. Vem? Jag downar honom. Min helikopter är inte så jävla fet kan jag säga. Just nu. Har vi någon sniper? Där. Jag såg någon som drog hitåt. Är ni nere där uppe? Jag kommer upp och tar sniper rifle och jag har inte så. Däremot skulle jag nästan vilja ha lite. Inga plates. Va? Uppe? Ja, men så är det då. Där är jag, men tack. Vad fan? Fan tog den mig? Ja, tack. Den är jätteskadad så att... Nu moppar du på. Vi har rätt mycket lag runt oss nu. Nej. Vi tar lastbilen utanför. Eller bilen där. Ja, men den är också inte lika skyddad bak. Men vi tar den då. Japp, det gör de. Träffa. Det var kul. Jag är i bilen. Markera vart vi ska någonstans. Ska vi gå och köpa? Ska vi gå och köpa?
Men nu är det flera saker markerade. De skjuter på oss där. Nej, ja. Markera upp igen då. Ja, ah, båda två nere. Vilken jävla double kill. Jag måste köra bort det. Det ja med. Jag kör poster plates. Yes. Här ligger plates någonstans. Här gör det kanske inte. Här har vi fått pengar. 900. Ja, men kan köpa på så att du har extra. Då fullt. Och nu då? Vad ska vi nu? Jag tycker inte vi tar någonting mer. Jag tycker vi bara typ tar oss ner här och så. Jag tycker vi tar oss ner där någonstans. 5 extra. Har ni throwballs? Det ligger en decoy där uppe. Jag vet inte. Inga på heartbeat här. De har ju varit här så det är ingen idé att loota det. Här är en plåt. Body ammo here. Men var ska vi någonstans? Jag har markerat ut en blå. Okay, ja, eller så väntar vi in nästa cirkel då. Mark some gear. Ja, men det känns inte man trycker metan upp längre. Där. Ja. Ge oss en minut nu då. Flyg runt, hämta en helikopter. Så står inte och siktar där, för då ser de dig i siktet. Ta en andra istället. Mark on the grid. Never mind. Disregard. Gas is moving in. Your safe zone located. Let's move. Vart är de då? Ska vi röra oss? Jag får folk som landar på andra sidan. Enemy movement! Downade honom. Downade en kille på andra sidan. Ja. Kom igen, jag visar dig. Jag har folk här. Mark on the grid. Let's go.
Jag dödade honom. Fan, han syntes en millimeter. Var är du? Jag kill confirm. Ja, jag satte den i huvudet på honom, tyckte jag. Jag fick en kill confirm bara. Enemy moving. Står helt öppet. Jag fattar inte att de inte ser mig. Jo. Där var. Enemy movement. Där uppe. Nej, vi rör oss nu kommer i cirkeln så det. Helt sjukt, jag sprängde den som mig själv. Nu behöver jag platesen. Jag kan inte med. Det var det vi skulle. Vi går efter den personen vi jagade förut då. Jag tror att det kan finnas platesen där uppe där han dog i sig. Nej, i och för sig, jag sköt ju någon som var i luften. Därför vi inte såg. Ja, vi måste röra oss. Där är han. Jag måste se om han har lite plates. Nej. Nu är jag slut på plates. Som jag... Ja, jag kan köpa annars. Men vem? Creepy, ja. Nu får jag snabb. Jag har två rakt framme, två stycken. Nu börjar garantera att den mår ingen upp. Mer uppe. De är precis ovanför här. Nej, de är en våning till upp. Med högst upp, Lasse. Nej, det går inte att gå in. Kan inte skjuta. Jag är bakom mig. Lasse, öppna dörren, Lasse, öppna dörren här. Löp fort ner gasen. Nej, kör. Ta mina pengar.
finns inget att köpa loss, så att ni får klara er själva. Här kan jag markera ut en... Nej, okej. Okay. Håll er gömda, ta det lugnt. Du, helikoptern. Kom från Lasse, kom. Är du ovanför Lasse? Ladda om, ladda om. Skjuter på dig med granater, så jag skulle försöka smyga in bara. Där, till vänster, du är bakom dig. Ja, jag kör en till, tror jag, max. Just det, skulle göra någon jävla klass också egentligen. Med sniper. Och... Ghost. Och... Vi försöker landa. Vi gör det bra snabbt nu. Lasse är grön. Där ute. Och vi har en Semtex bara. Nej, jag dog inte. Ja, jag tänkte att jag försökte spränga den där. Jag gör Lasse till skådlider också. Jag hoppar. Är det någon som hänger kvar i luften? Lasse kanske. Jag kommer ta den. Nej, jag fastnade.
Tar du en bazooka eller här? Ja. Jag tar bilen här nere. Vi hoppar ner och tar bilen. Det var nog bara två som gick. Bra. Ja, det är värsta vapen. Ja. Ta den där då. Oj, klabben står stilla. Man, jag tar bilen nu. Jag har inga pistoler bara. Lasse fick ta två. Ja, det stod stilla. Lasse fick ta två assault rifles. Enemy movement! Enemy movement! Turn to the front line. You lose, your fight is over. It's time. Break some. Back to face with you. Your team can still buy you back if they have the money. Thank you.
mechanic has been marked as most wanted. Protects them. Davids mic är dålig. Davids. Men du har ju nästan råd att köpa. Lasse, har du mött upp? Nej, Lasse. Så. Har du fan nästan råd? Men om ni möts upp nu så har ni pengar. Ta hans på cash. Nej, det är inte bra. Du hör ju att det är folk till vänster om du har klämmat. Kan vi köpa sniper rifle här? Jag tar en sniper rifle. Kan vi köpa plates? Ska vi gå på taket då? Här på den andra sidan. Got movement. Relocating. Jag är på andra sidan nu alltså. Moving up here. Springer till dig. Broken. I'm down, I'm eliminated, men han var inte själv. Där var han. Oh, tack. Heartbeat. Landar någon? Ja, oh, klabbe. Usch. Kan vi buy station? Köpa plates. Bra push. Jag kommer. Bar också, det är fan jävligt
skönt att vi får pengar. Du har varit den som har duktig. Känns. Contract complete. Most wanted defendant. Ska man köra en self-provarka? Jag tycker inte att det är värt det. Vi kan lyckas. Legendary shotgun, fuck you. Objective updated. Control's on position. Okej. Kom igen, Lasse. Sköter med någon. Nej, det är inga fan tänka mig. Ja, 8-7. Jag har också en UAV nu. Ja, den tjänar vi lite. Vi kör den där. Jag har UAV. Jag ska se om jag kommer upp någonstans. Här är en massa place. Body armor here. Supply cache identified. Helikopter. Nej, noll. Se att jag har en. Hitta en gasmask. Se att en sån där rör sig närmare oss. Stopp. Vi har en bakom oss, ser ni det? Han är på taket där borta. Oh, han downade mig. Fan också, boys. Vad bra han var. Lägg dig ner, Lasse. Lägg dig ner. Lägg dig ner. Kryp hitåt. Kryp hitåt. Kryp hitåt. Nej, okej, okay, jag är creeper. Nej. Ah, yes. Vad är det? Vad är det? Jag får fru. Ska
Ska vi ta en UAV här? Ready for flyover. Send recon. Och så ser vi att du har folk på alla sidor där, så vi kan inte riktigt... Var är hans den där också? Har du gasmask? Kan vi köpa loss honom eller? Ja, men de är ju fan där allihopa. Det är att de går dit bort. De är inne nu. Nej. De är uppe. Får inga av de här. Jag lyckas kanske döda honom. Jag kör en UAV direkt. Fan, gå och ta... Clusterstrike, den vill vi ha. Gasmask, så drar vi. Här. Drar vi mycket. Åh, fel håll. Där uppe. Grid is marked. Go for fire. This is loader 2-0. Good shot. Cluster strike away. De är här. Jag har folk här. Jag måste bara komma ur den för förlåt. Jag drar då. Ja, vi har folk bakom oss också. Eller de är säkert ovanför oss. Där. Ja, bra. Ja, de är bakom oss. Landa folk. Downa en. Där. Jag ska köpa plates och kast. Vi har andra framför dig. Det är bakom dig också, bakom dig. Nej, så var det en till där. Det var en sniper i skogen. En markis fick jag. Nej, det var en, jag såg en som kröp där bakom. Jag kommer precis bakom. Ja, bra liv. Tack för dem.